Hej! Nu ska jag titta lite på en övningsuppgift i successionsrätten. Alltså, det är en del av juridiken som handlar om arv. Och jag tänkte prata lite om uppgift 4, bland annat här. Och uppgift, ja, vi får se hur långt vi hinner här, men jag kanske går vidare lite med uppgift 5 och 6. Och kanske 7 också om jag hinner här. Vi ska i alla fall utgå från samma egendomsfördelning. Det är så att det handlar om Kalle. Han har vi haft i en tidigare instuderingsuppgift till familjerätten, till äktenskapsrätten. Där Kalle och Lena var gifta med varandra och så skulle de dela sitt bo genom bodelning. Då hade vi den här egendomen. Så jag tänker inte prata så mycket om egendomen egentligen, för att det finns ju i en annan film. Grejen är nämligen så här att nu ska vi fördela arvet. Och när man ska fördela arv efter någon som är gift, då måste man först göra en bodelning. Det framgår ju egentligen av, vi kan titta här på bodelning, äktenskapsbalk. För det första så kan vi ju säga någonting bara. Äktenskap, första kapitlet, femte paragrafen. Äktenskap upplöses genom den ena makens död eller genom äktenskapsskillnad. Man kan säga att här, ett äktenskap upplöses ju givetvis när den ena personen dör. Men vi ska gå och se på vad det är det här med makens egendom pratade vi om i den filmen. Och sen har vi där, 9 kapitlet, första paragrafen. När ett äktenskap upplöses. Och då är vi här, alltså första paragrafen. När ett äktenskap upplöses ska makarnas egendom fördelas mellan dem genom bodelning. Och äktenskapet är ju upplöst i och med att personen i fråga dör här. Så därför ska vi göra en bodelning först. Det är det första vi ska göra. Och jag tänker inte prata om bodelningen här, för det gör jag ju i den filmen. Men jag har i alla fall kvar egendomsförteckningen här så vi kan se hur min uträkning såg ut bara i den bodelningen. Och i den bodelningen så kom vi fram till att Kalles del i boet blev 600 500 kronor. Och det kan vi säga nu i den här övningsuppgiften. Då är Kalles kvarlåtenskap 600 500 kronor. Ska se om vi kan. Och då bygger vi vidare på den. Jag ska bygga en ny här. Så. Och så ska vi rita lite. Det är. Oj. Så. Kalle dör och vi har kvarlåtenskap 600 500 kronor. 600 500 kronor är kvarlåtenskapen. Det är den som vi ska fördela nu i den här övningsuppgiften, eller instuderingsfrågan. Och som sagt var, först steg för steg när vi ska göra en bodelning eller när vi ska fördela kvarlåtenskap efter en avliden som har varit gift. Ja, första steget, genomför bodelningen i enlighet med den lektionen som jag hade om det. Hur ingående man är med lagrumshänvisningar och sådär, det bestämmer ni själva. Sen ska vi i nästa steg redogöra för vilka de legala arvingarna är. Alltså vilka som enligt lag har rätt att ta emot arv här. Och så skrev jag, förlåt, rita gärna en skiss över hur de förhåller sig till varandra. Och det är det jag tänker göra lite nu. Det har jag ju spelat in i några andra separata filmer också. Men vi tar det med det här exemplet och så ska vi använda begreppet efterarv till exempel
i den här skissen. Så vi gör steg två här. Och då för det första så ska vi titta på frågan igen. Vi utgår igen från Kalle och Lena. Vi tänker oss nu dock att de fortfarande är gifta med varandra, precis, så att de har inte skilts åt här. Men bodelningen gör vi ju på samma sätt, för äktenskapet upplöses ju nu när Kalle dör. Kalle är på väg till jobbet och dör. De har två gemensamma barn, 3 och 5 år gamla. Och det är de vi nu ska rita in i. Vi ska se här hur vi gör. Kalle. Och sen har vi Lena. De är gifta med varandra. Och sen har vi deras gemensamma barn, står det va, att de är. Gemensamma barn, ja precis. Då kan vi rita dem så här. Det står inte hur gamla de är. Vi skriver 3 år och 5 år. Ja, det kunde vara namn på barnen istället, men nu hade jag inte skrivit det i uppgiften, så då fick det bli åren här. Spelar mindre roll. Då har vi definierat här vilka som vi utifrån uppgiften kan se skulle kunna vara tänkbara arvingar. Och då ska vi ju avgöra då vilka har rätt att ta delar av det här arvet. Och då har vi ärvdabalk. Och bestämmelsen om arvsordningen, vem som har rätt att ta arv i vilken ordning, så här, finns i andra kapitlet. Så det pratar jag om i den separata lektionen om ärvdabalken. Men vi kan titta lite här i alla fall på om det finns några i vår uppgift som finns här i första paragrafen, andra kapitlet, första paragrafen. Andra kapitlet, första paragrafen är första arvsgruppen eller arvsklassen. Närmast arvingar på grund av skyldskap, äro, arvlåtarens avkomlingar, så kallade bröstarvingar. Högtravande, tråkigt språk, inte jättelätt att läsa lag, just den här lagen. Men i alla fall, bröstarvingar. Vi får lära oss lite utantill här helt enkelt. Första gruppen, första rummet, bröstarvingar, barn till Kalle i det här fallet, och Lena, de gemensamma barnen. Lena då, har hon inte rätt att ta något arv? Jo, då får vi scrolla ner. Och då kan vi säga så här, vi kan ju skriva lite här nu bara för att förtydliga. Att de här barnen finns ju då oj, vad det blev fult. Grupp 1. Rum 1. Om det hade funnits barnbarn så hade de varit i rum 2. Och vi kallar dem för bröstarvingar. Jag bara skrev in det här nu för att visa ett exempel på hur ni skulle kunna redogöra lite mer detaljer kring än att bara skriva en uträkning. Och Lena då, vad har hon för rätt att ta arv? Jo, tredje kapitlet, första paragrafen. Lena är efterlevande make. Tredje kap, första paragraf. Och här hade vi ju andra kap, första paragraf. Så. Ja, då har vi ju definierat i det här fallet vilka som är möjliga att ta arv. Och vi kan ju också se här då i vilken ordning. Ja, enligt arvsordningen, alltså andra kapitlet, så gör man ju så här att finns det någon i första rummet, eller första gruppen, första arvsgruppen, alltså i första paragraferna, så går man aldrig vidare till andra paragrafen eller så.
Men för det står ju här också, finns det inga bröstarvingar så går man vidare till den här paragrafen. Så där kan man säga att okej, arvet ska alltså på något sätt kanske då fördelas till de här barnen, det kan vi konstatera. Men sen sa vi det att det finns en efterlevande make. Och då står det så här i tredje kapitlet, första paragrafen. Var arvlåtaren gift ska kvarlåtenskapen tillfalla den efterlevande maken. Ja, alltså efterlevande make, i det här fallet Lena, ska få kvarlåtenskapen. Först får hon ju sin del i bodelningen, 600 500 kronor. Sen i det här fallet nu så får hon alltså också kronor i arv. Sen kan vi inte riktigt nöja oss med det här faktiskt, för att egentligen så får inte hon göra vad hon vill med de här pengarna. För att egentligen fördelas faktiskt arvet redan när Kalle avlider på arvingarna enligt arvsordningen, alltså andra kapitlet. Så vad vi borde göra här är att vi borde också anteckna att vi vet att treåringen och femåringen egentligen är de som ärver de här pengarna. Lena får behålla egendomen med så kallad fri förfoganderätt. Ja, det blev fel färg, men det gör inget. Fri jättesnyggt och bra, eller hur? Bara för att visa här att pengarna får hon inte göra precis vad hon vill med. Hon får till exempel inte testamentera bort den här. Den här delen är egentligen redan fördelad på treåringen och femåringen som enligt andra kapitlet, första paragrafen har rätt till pengarna. Hälften var ska de ha. Hur vet jag det? Det vet jag faktiskt skulle vi kunna hitta en. Jag ska bara se var jag hittar den. Ja, här har vi det här med laglott. Det är inte det jag är ute efter riktigt nu. Ja, men det vi har ju det förresten i andra. Där har vi det. Förlåt. Andra kapitlet, första paragrafen. Andra stycket, arvlåtarens barn taga lika lott. Ja, det vill säga lika lott hälften var. Och det är ju hälften av 600 500 kronor är 300 250 kronor, va? Och vad gjorde jag nu? Jag hamnade där uppe. Så. 300 Så va. Och där har vi då det här begreppet. Vi skriver efter arv. Efter arv hade vi där. Jag vet inte om jag behöver säga något mer. Jag ska gå tillbaka till uppgiften här och se. Jag skulle bara fördela kvarlåtenskapen, va? Fördela arvet. Ja, precis. Det var ju tredje steget här egentligen som jag gjorde nu. Första steget, genomför bodelningen. Andra steget, anteckna vilka som kan vara möjliga för att ta arv. Här skulle man kunna, om det hade funnits i uppgiften fler släktingar, så skulle man kunna rita in dem och sen bara förklara varför de inte tar arv. Jo, för att det finns ju efterlevande make och sen finns det i första arvsgruppen. Det skulle kunna finnas en förälder till Kalle till exempel. Jag tror vi ska titta på lite fler exempel här, men jag tror faktiskt jag gör så att jag avbryter den här filmen, så får den vara liksom lösningen på uppgift 4 och sen kan vi gå vidare med uppgift 5 i en separat film här där vi har lite andra förutsättningar, tror jag.